Det här är Tobias. Han är nyinflyttad i Tyresö. Och jag vill hälsa dig väldigt välkommen. Och då vill jag att ni tar hand om honom i klassen nu. Så att han känner sig extra välkommen. Tack. Hej då. Sätt dig. Okej. Tack så mycket. Hej! Är du omskojare eller? På kuppen. Vad fan, kom igen då. Men förlåt. Vad gör du? Nej, vänta ner dig. Det var inte jag. Vad är det? Vad är det? Fy fan. Cheesy. Vad kan du ha? Nej. Vad har du på mig här? Nej, hur ska man här? Kolla. Kolla. Typiskt dem, alltså. Det är alltid elaka. Men, var du pratar med mig något? Eller som är någon lärare? Alltså, jag vågar inte. Så, ska vi gå och prata med dig? Det kanske inte. Okej, men... Ja, ska vi gå hitta på något, eller? Ja. Ja, kom då. From the city near Piccadilly, don't really know how I got here. I got something.